gång i tiden på det tidiga 60-talet var jag livgrenadjär. Ja, snarare malaj på I4. Vilket inte hindrade mig att jag några år senare var fullt stridsduglig att sändas till Vietnamkriget. Som studerande på emigrantvisum på UCLA blev jag eligible for the draft 1966. Snarast efter min film Kant så återgick jag till det fredliga Sverige och dess kårhusockupation, protestmarscher och allmänna USA-hat. Som filmlärare för utländska studenter på Stockholms universitet kom jag att undervisa en och annan undflyende kombatant, bland annat en son till en av inbördeskrigets stora general. De hörde bland annat Bo Widerberg berätta om Ådalen 31 och de fick vara statister i hans Joe Hill-drama om den svenska agitatorn i depressionens Amerika. 1970 på min jorden runtresa, i år om man ska göra en sån, så stannade jag till i Saigon. Enligt soldater på en bar så brukade Vietcong lägga glassplitter i Coca-Cola. Så jag drog mig tillbaks till hotellet och såg där D-filmen The Abominable Snowman om en varelse som invaderar den svenska lappvärlden. Amerikansk film inspelad här. Min lekkamrat från barndomens badhusgata Gunnar Ridderstad hade i våningen ovan Östgötakorrespondentens tidningskomplex. De var ju ägare till det. Några glasmontrar med tändsoldater ute i historiska slag. På den tiden och den åldern så ville man ju gärna bli general. Harold Flynn i De dog med stövlarna på och så vidare. Gunnar blev faktiskt regimentschef för livgrenadjärerna, men i bara 2 ynka år sedan lades regimentet ner. Efter 2 världskrig och ett kallt sådant så försvann sålunda andra luftvärnet, första trängen och dito artilleriet och så fjärde infanteriet från Linköping. Den snabbfotade och målande konstnären Johan Crotén porträtterade sin tids militära höjdare med respekt på manåerna, men han genomskådade de officiella honörerna och höger-vänster om marschkommandorna. Officerarna var under den strama uniformen glada spelevinkar när de fick koppla av i sin mäss. Jag hade samma erfarenhet på min korta tid som välpressad och vitdresserad passupp härstädes. Efter de förträngda stunderna vid diskbaljan så kunde man slå sig ner i biblioteket, baren eller biljarden och inbilla sig att man medverkade i någon engelsk gentlemannakomedi från 40-talets spionrullar. Så det var tiden.